Jag gillar att alla vänsterpartister kommer gå loss på min tröja. Jag bara, men det, han kommer promota kapitalism, han kommer snacka om makt. Nej, det kommer jag inte alls. Det här kanske inte är politik, men glöm inte att allt är politik. Melodifestivalen slutade i röstkaos, precis som året innan och året innan det. Sanna Nilsen vann med 25,8% av rösterna. Det är ungefär som Socialdemokraterna under Juholt. Ingen utkoppling direkt. Ace Wilder, förresten, låter inte det som framtidens politikernamn? Det känns liksom, jag vill ha en statsminister som låter som att nej, men jag tjackar kokain snarare än att det får mig att tänka på dammsugning och fia med knuff. Och kanske en statsminister som ler lite mer. Och lite mer creepy. I slutändan så skiljer det bara 2 poäng mellan Sanna och Ace. Men Ace fick 23,8% av svenska folkets röster. Och det är väl kanske inte så konstigt eftersom att det är ungefär så många som är busy doing nothing just nu. Hade inte riksdagsvalet blivit så mycket roligare om folket kunde telefonrösta, robotrösta och tv-rösta. Och sen så kommer Stefan Löfven in och sjunger Internationalen och Åsa Romson går in och kör lite Green Day, jag vet inte. En sak är säkert, Carl Bildt hade inte gått vidare från första deltävlingen. Sverigedemokraterna kommer istället gå till val på att avskaffa den utländska juryn. Och Svenskt Näringsliv kommer väl ha mutat alla i den utländska juryn. Andra chansen hade vunnits av Gudrun Schyman som kom tillbaka med FI efter att hon varit ledare för Vänsterpartiet. Nu när jag tänker efter så faller nog hela idén då. Folkpartiet är de enda som verkligen vill ut i Europa. Jag vet inte vad det här har varit, men allt är politik. Vi ses snart igen. Nej, jag är Axel Palm, just det. Det gör jag fortfarande. Hej! Hey.